bilden av Jesus som en revolutionär hjälte, den stämmer inte med Bibeln. För Bibeln ger en helt annan syn på Jesus. Och istället hos evangelisten Johannes visar det tydligt, mer än kanske någon annan ställe. Det är i Johannes 3:16. Och vad kallas det stället? Det är Lord. Lilla Bibeln. Vad står det i lilla Bibeln då, som visar att Jesus var mer än en revolutionär hjälte? Anna? Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska... I församlingshemmet pågår konfirmationsundervisning under vinterhalvåret. Konfirmationen brukar förläggas till tiden omkring pingst. Här tågar man nu i procession upp mot den gamla 1100-talskyrkan. Kyrkan har genomgått omfattande tillbyggnad under 1600-talet och den senaste vid mitten av 1800-talet. Det här är en av de största kyrkohögtiderna under året. Kyrkan är fylld till sista plats.